Välkommen till Aktuellt. Poliserna är oroliga för att bilbränder händer runt omkring i landet. Varför? Ingen vet. Vi har en suspect till detta. Han heter Emil Salmi. Nu ska vi till en av våra gäster, en gråsosse. Han gillar massmedia och hur det påverkar oss. Vad heter han? Ali Karimi. Hej. Hej, som sagt, jag ska prata om massmedia. Jag skulle bara vilja börja med att förklara själva massmedia, vad det kan vara och alltså liksom vad själva massmedia är. Först och främst skulle jag vilja förklara lite om olika saker inom massmedian, som till exempel flygblad, billboards, internet, affischer, visitkort, liksom radio, tv, allt möjligt som håller sig till att sprida budskap, till att sprida olika saker snabbt är inuti massmedia, liksom är inuti massmediakretsen. Jag skulle börja med att säga till exempel, jag skulle börja med att förklara massmedias inverkan, både det positiva och det negativa. Jag börjar med det positiva. I flera hundra år har vi forskat om hur vi kan skicka meddelanden, hur vi kan prata med människor från i olika länder på bara några minuter, så att det kopplas upp bara på någon minut eller några sekunder. Det har alltid tagit liksom flera timmar att kanske ringa till någon i något annat land, eller kanske flera dagar för att man var tvungen att skicka post. Men genom åren så har vi utvecklats. Och nu har vi mobiltelefoner som ringer till utomlands på kanske bara 2-3 sekunder tar det liksom. Skriva in numret och så är det färdigt. Och man kan nå ut mycket bättre med massmedia. Liksom på internet kan man nå vänner mycket snabbare. När man skriver, ifall man har något man inte, eller ifall man tycker att något är fel, så kan man trycka saker eller inte i alla länder, det är det jag kommer till. Men i alla fall i demokratiska länder så har vi tryckfrihet som gör att vi kan trycka saker, vi kan skriva i tidningen utan att vi får en hel regering liksom mot oss. Det är sådana saker som liksom är positivt med massmedia, att vi har stora möjligheter att nå ut mycket lättare. Så skulle jag komma till de negativa sidorna. Massmedia kan vara jättenegativ. Faktiskt mer negativ än positiv. Då kommer vi till de farliga sidorna. Liksom i diktaturländer, där använder man sig inte lika mycket av massmedia. Eller man använder sig lika mycket av massmedia, men man har inte lika mycket frihet. Man har inte tryckfrihet, man har inte yttrandefrihet. Ifall man inte har tryckfrihet så kan man inte trycka vad som helst i tidningen, eller trycka det mesta i alla fall. Man kan inte trycka vad som helst i demokratiländer heller, utan det finns en gräns hur mycket man får trycka. Men det negativa kan vara att folk utnyttjar det för mycket. Man börjar skriva rasistiska saker. Man börjar skriva saker mot en speciell person. Man kränker speciella människor. Det kan vara från att kränka människor beroende på vilket utseende de har, om de är funktionshindrade, om de är liksom normala, eller alltså, det är liksom själva människan som avgör vad som är vad. Men enligt mig så kan massmedia vara jätteskadligt, speciellt på internet till exempel. Där är det mycket lättare att nå ut, där är det mycket lättare att skriva dolt och anonymt. Där kan man mobba människor mycket lättare. Där kan man vara främlingsfientlig mycket lättare. Och det är sådana sidor som är jättedåliga. Men, och så kom det en till fråga, hur vi bekämpar de negativa sidorna. They see me rolling, they hating. Ja, då kommer vi än en gång till den här frågan, hur vi bekämpar de negativa sidorna i massmedians negativa sidor. Som sagt, massmedia har jättemånga negativa sidor. Det blir jättesvårt att bekämpa dem. Men först och främst vill jag att man skärper lagen.
att man får starkare lagar, att man inte låter till exempel människor skriva fritt vad de vill i tidningen, skriva fritt vad de vill i internet, prata ut hur de vill i tv, prata ut hur de vill i radio, skriva vad de vill på billboards, på affischer liksom. Att man håller koll på liksom den här hela processen, att ifall någon ska prata ut i tv ska den ha tillstånd till att göra det, och då ska den inte gå över gränsen liksom. Det ska finnas en gräns, ifall den går över gränsen då sänder man inte det liksom den klippen. Men jag vill att man får skarpare lag, att människor tänker till lite mer, att man kan såra en speciell folkgrupp, att man kan liksom, att man inte ska utnyttja det man får. Får man något ska man använda den, självklart, men man ska fortfarande använda det vid en viss gräns. Överdriver man så kommer man inte få fler saker tillbaka. Så det är det vi måste tänka efter, att vi måste liksom, vi har yttrandefrihet, vi har tryckfrihet och vi har andra friheter som finns inuti massmedia. Då måste vi tänka efter att vi ska använda massmedia på det bästa sättet, det bästa möjliga sättet, och inte utnyttja det på negativa sidor. Så enligt mig är det att man får skarpare lag, att man når ut med att folk ska tänka efter vad de skriver i tidningen eller på Facebook eller liksom på internet, överallt, att man ska tänka efter lite mer vad man gör just när det kommer till massmedia, för att massmedia kan vara jätteskadligt, speciellt människor. Och det var lite det. Tack så mycket för att jag fick komma hit och prata. Ha det så bra.